Tjena YouTubers, den galna amatören här igen. Nu är det dags att fixa lite krokupphängning på det här betet. Och jag ska ju ha en krok här bak. Där bak. Jag ska ha en krok här mitt under. Jag ska ha en ögla här framme någonstans så att jag kan sätta tafsen och det i. Allt det där förstår ni ju. Tittar ni på det här så vet ni hur ett bete ser ut. Så då fattar ni. Jag visste inte riktigt hur jag skulle göra, för jag fick inte tag i såna här skruvar som passade mig. Men ett 2 mm borr, helt vanligt, det är ju trä jag ska borra i, så det kvittar lite grann om det är metallborr eller vad det är. Sen gjorde jag helt vanlig ögla. Sen här, nu får jag inte ut den här så att jag kan visa igen. Då har jag vikt en dubbel. Jag ska visa sen, men jag har krokat till och donat. Den här är 1 mm tjock. Hålet är 2 mm. Men själva viket där jag vikt en dubbel, där petade jag ut neränden lite grann. Så nu sitter den här as the mountain. Jag får inte loss den. Så det litar jag på. Jag ska ha lim också. Lägger det vid hålet och sen ner med den här. Men jag ska visa hur jag gör de här. Det är ju inget svårt, så jag vet inte varför jag ens ska bry mig om att visa så. Men nu gör jag det för att det kan bli roligt. Jag klipper av en lagom bit. Jag tar hellre för mycket än för lite. Om ni vill ska jag flytta fram er lite så att ni ser mina fingrar istället. Det gör ni nog nu. Inte mycket att se, men så är det. Och så lägger jag gärna borrmaskinen här så att jag kan måtta lite på borret och se hur långt jag kommer borra och se hur lång jag behöver ha den här. Ja, vill jag? Jag vill ha Bolibompa. Jag kommer snart. Så snart. Så ja, han ville titta på Bolibompa. Var var jag? En lagom bit, så är den 15 cm eller någonting. Den kommer ju inte gå in särskilt djupt. Så vi kör loss här. Inga lustigheter. Nyper någonstans där det är lagom. Tar hellre lite för mycket här också, för det är ett helvete att hålla på att böja i de här. För de är ju ganska hårda. Ja, det är ju samma princip som när man gör tafsar eller vad man nu gör. Så. Och snurrlura några varv. Nu är det ju att den som jag sätter fram för att ha nu mumlar jag igen. Stopp, paus, nu kör vi. Den som jag sätter fram för att sätta tafsen i, den vill jag ju vara jättenoga med. För jag tappar ju hellre en krok eller någonting än ifall något skulle hända. Men jag vill ju inte tappa hela betet. Så den där framme är jag supernoga med. Så. Och så snurrat runt så bara. Jag vet inte hur bra det syns. Så. Snurrat runt det tight. Klipper av överflöd och nyper till med en tång. Så. Klipper av överflödet. Det blir ju fortfarande en liten mojäng där, så den trycker jag gärna till lite med en tång. Så, snyggt och prydligt. Mäter ut här på borret. Jag kommer borra så långt ungefär, så där viker jag. Svårt för er att se, men det här förstår ni ju när ni sätter igång där hemma. Så. Böjer. Böj inte för mycket nu när ni håller med tången så att det blir en rund bulle, utan böj den bara 90 grader. Och böj resten med handen sen. För ni vill inte ha en bulle här. Det ska ju bli lite som en spets där.
Så, och trycker till halvbra. Och så nyper jag av. Nu tänker jag ju så här. Att nu nyper jag av den här ganska långt ner. Jag ska förklara varför alldeles snart, så kommer ni se det. Ganska långt ner. Så. För att det ska finnas mycket spel. Om vi säger att jag hade nypt den här för högt upp nu. Den ska ju se ut så, tänker jag. Så när jag trycker ner den i hålet. Ta den här som provbit. När jag trycker ner den i hålet. Burp. Säg att det är ett hål. Då, om det skulle slita, så vill jag att det ska finnas mycket kvar den kan ta emot. Om jag får den där fjongen. Om man får den fjongen för högt upp. Och någonting skulle hända. Då har den ju så lite kvar att ta tag i. Då helt plötsligt så är den utanför hålet. Och fjong, så är den ute. Utan ganska långt ner. Och då blir den ju lite starkare med. Då är den ju svårare att böja. Starkare, hörni, starkare. Så. Tänka på att trycka till den här tight. För om ni inte har något. Ja, beroende på vad ni har för material att jobba med. Jag har ju 1 mm tråd. Och jag har 2 mm hål. Så jag måste göra det här tight för att få ner den överhuvudtaget. Så. Nu vill jag alltså göra 3 sådana. Så där, ja. 3 stycken likadana, lika fina. Ja, någorlunda likadana. Mäter man millimeter så är jag väl körd för länge sedan. Men nu ska det ju borras hål. Nu är det bara att tänka på nu när jag borrar då att jag håller rätt vinkel. Så att jag inte börjar fara med borret åt snett och olika håll. För då blir ju allting en snett. Men jag ska börja här i bukkroken. Så. Stjärtkroka. Och tafskroken. Jag tror att jag fick till det. Så. Och som jag sa innan, den jag vill vara noga med är ju tafsöglan där, så att jag vet att inte hela betet lossnar om det skulle hända något. Så den sätter jag i sist. För jag provar hellre med de här de kroköglorna här och ser så att det blir bra. För annars så får jag ju tänka om. Ta vanligt Karlssons universal. Tror jag blir jättebra. Puffa till lite lagom. Låter det hellre bli en bulle, för jag slipar hellre bort det än att ta för lite. Jag vet inte ens om det skulle behövas, men nu är det så det är. Så. Eller bara pressa och trycka. Så. En hook in. Så, låter vi klistret sätta sig där. Känns jättebra faktiskt. Imponerad över mig själv lite grann. Så. Nu är de på plats. Där sitter den nu. Den
jag ser i skärmen här bakom kameran att den ser väldigt bullig, rund ut på något sätt. Ja. Jag är fruktansvärt nöjd. Det som kommer hända nu, det är att den här ska jag grundlacka i en trallolja med pigment som jag har över nere i källaren. Då penslar jag bara på det, det är ingenting ni behöver se, det är onödigt filmtid med det. Men den ska grundas med en sån med pigment, för att då har jag en grund i det i alla fall. Sen gnällde jag ju över att jag inte hade färg. Då var jag i Kalmar igår i lite andra ärenden angående bröllop och såna grejer. Då passade jag på att sticka in och köpa på Citygross klarlack, vanligt nagellack. Lägga uppe på sen när jag airbrushat. Och jag hade ju ingen färg till airbrushen, men jag köpte lite såna här lustiga grejer. Det där är en liten överraskning som kommer sen ifall det funkar. Men jag köpte lite såna här färger, det var de färgerna jag hittade. Jag hade velat ha en röd också, men det hittade jag inte. De här färgerna är lite tjocka, vattenbaserade, så jag drar en rövare och provar att tunna ut dem med vanligt vatten bara. Så lacka med airbrushen kommer alldeles snart. Jag förklarar det här nu, slipper jag det när jag står ner med airbrushen sen. Klarlack, 10 kronor flaskan eller vad det var på Citygross. Det var klart värt eftersom jag bara ska göra ett bete och se hur det funkar. Jag vet ju inte hur mycket som går åt och sånt där. Det kanske räcker med en sån och klarlacka på, så är det bra sen. Men nu ska det airbrushas.